inte vara med på 42 år. Har du tänkt du ska skänka bort resten också? Är det någon slags välgörenhet? Kan jag lova dig? Du har inte visat för någon vem du är på 42 år. Har du tänkt att du ska gömma dig resten av livet i en självvald ensamhet? It is.